Nu står vi här utanför Dalarnas idrottsmuseum och ska intervjua Daniel Sven Olsson. Var det många som höll på med sport på din tid eller var det lite halvt? Ja, det var nog ungefär som nu. De flesta ungdomar höll på med någon form av sport. Och jag tror att de flesta ungdomar rörde sig lite mer nu då än vad de gör idag. För då fanns inga datorer som får väldigt många killar och tjejer att sitta still nu för tiden. Så vi var ute för det mesta och var det inte idrott så var det ju lek av något slag. Att man spelade brännboll eller lekte tjuv och polis och liknande saker och sprang och rörde sig hela tiden. Okej, om du kommer ihåg hur många dagar i veckan du tränade under din tid som idrottare? Alltså, det beror ju på vad man menar med träning, men som jag sa, man rörde sig varje dag. Det fanns ju inte bilar i någon större omfattning när jag var. Vi hade inte egen bil förrän jag var kanske... 15-16 år och sånt där, då köpte vi vår första bil. Så skulle man någonstans så fick man ju cykla eller gå eller springa eller åka skidor eller åka spark. Så man rörde ju sig till vardags på ett annat sätt än vad man gör idag. Så det är ju en slags träning också. Mm. Men annars ren friidrottsträning i det fallet, ja, det körde vi väl kanske 3 dagar i veckan och sånt där. Okej, men du kommer ihåg på banden då? Hur såg skydden ut? Var det annorlunda? Nej, i stort sett samma skydd och så. Hjälmarna var ju lite enklare. Och i början när jag var riktigt ung, då fanns det nog inte ens hjälmar. Utan då hade man mössor bara. Ungefär sådana som ni har på er nu. Och inga andra skydd alls, va? Men när man började spela på riktigt i juniorlaget och sådär, då var det ju skydd av ungefär samma slag som idag, men lite enklare. Okej, bollarna, var det också lika? Ja, bandybollarna har ju utvecklats rätt mycket. Va? Idag är det ju bara plastbollar. På den tiden var det ju snörbollar i bandy. Alltså att det var korkkärna inuti och sen är det linning av snören utanpå. Vi har ju sådana grejer här på museet så du kan titta om du vill. Okej, men du undrar, men om du ska säga en förändring inom bandyn, vad är den största förändringen? Isarna och hallarna tror jag framför allt då. Och att man har kanske bättre och mer rationell träning idag än vad man hade då. Så idag är ju en bandyspelare proffsbandyspelare, va? Även om de tjänar inte så hemskt mycket pengar jämfört med hockeyspelare och fotbollsspelare. Men på elitnivå så är ju i princip alla bandyspelare proffs. De lever på bandyn och då kan de ju träna hela dagarna om de vill då. Mm. Jag kan säga att du rör dig ganska mycket fortfarande. Ja, jag rör mig väldigt mycket fortfarande. Vi tränar nog varannan dag i alla fall på något vis. Men man blir ju äldre så man kan inte köra lika hårt som man gjorde förr i tiden. Tack för intervjun. Okej, tack så mycket.